Här kommer väl poängen förhoppningsvis någon gång då. Ge oss poängen. Vi tittar upp på himlen och ska hoppa. Är det något som man alltid gör? Ja, så är det. Hon har sin stil. Sätter alltid badtofflarna precis nedanför tornet. Den 24-åriga Karlskoga tjej. Bra höjd och bra landning. Ja, en bra inledning av Anna. Träffar inte sista steget exakt, men får igång rotationen bra. Hade 54 i försökstävlingen efter 7,5 och någon 8. Vill gärna se 8 nu, ja. Anna här. Ja då, 8, 8,5 och 60 poäng. Och där är bra, Anna Lindberg. Bra start. Ser mer fokuserad ut nu. Före Fedorova. 3,5 poäng. Kanjotto 3 och 2,5 baklänges volt. Hon är på sjätte plats, kan vi konstatera, efter sitt lättaste hopp i första omgången. Det är nu tävlingen börjar för Anna, ska jag vilja påpeka. Det är nu hon måste få ordning på i första hand baklängesrotationen. Får hon det här så börjar jag tro på allvar på en medalj. Ja då! Ja då! Bra! Mycket bättre början på bakåt än nu än i försökstävlingen. Bra start. Bra. Sen tycker jag nog att hon är, borde kunna spänna åt magen lite mer precis när hon går igenom vattnet. För hon är lite granna svankig. Men bra bakåt. 7 år. 63. 123. Jag konstaterar att tyskan Kotsian är tvåa. 3 före Kaj Fedorova och nu Anna Lindberg. 2,5 målbären är peak. 3,0 är svårighetsgraden. Du har din sjätte plats så här långt. Spetsa gärna nu målbären lite grann. Och bättre än 58,50 som du hade i försöken. Ja då. Det gör hon. Ja, det gör hon. Och mamma Ulrika är väldigt nöjd. Anna får bra träff på svikten, fin höjd. Sen tappar hon fötterna lite grann precis när hon sträcker. Men får ett bra nedslag på hoppet. Ska vi hoppas på 7,5 här då? Anna hade ju alltså 6,5. Nu får hon 7,5 och till och med 8. 70,50 och 193. Men Anna Lindberg har exakt samma siffra. Och det är framförallt att sätta press på Pachalina. Och det här är Anna Lindbergs tyskap med 2,5 volt i peak. Näst sista omgången. Och hon brukar ju kunna. Fick 55 poäng bara i försöken. Hon kan mycket bättre. Är hon fokuserad? Ja då, men inte fullt. Hon bodde riktigt igång rotationen. Passiv precis när hon trycker ifrån. Hoppet går lite granna under. Vi ser att det är lite för mycket plast. Inget väsnedslag på det här protokollet. 67,50 är fortfarande bra. Det är 261. Och titta, ska ni se. Anna Lindberg, ensam ledning. Och gärna en 7,5, det blir jag inte om. Lika långt hopp. 1,5 målbärare, 2,5 skruv. Ta chansen. Ja då. Det är nära. Oj, oj, oj. Hur ska de döma nu? Ja, det är svårt. Ja, det är, och missa satsen skulle jag vilja säga. Trampa in väldigt mycket. Men får igång rotationen och skruven bra. Tappa fötterna lite i upphoppet. Och nu gäller det. Och får ja. Åttor. 69,60. Och har 330,60. Och hon slår Ditte Kotsian med knappa 6 poäng. Just nu är det svensk guld. Ulrika Knape Lindberg gråter av lycka. Toivo Öhman är fram och kramar om Ulrika. Två legender inom svensk simhopp. Tror knappt sina ögon. Men vi ska ta in här och ni ser att Ulrika Knape kramar om Anna Lindberg. Och då kände de på sig att det är klart. Pachalinas hopp kommer inte att räcka. Jag vill gärna se en poäng först sen jag är fullständigt övertygad. Och det är lika mycket spänning här bland svenskarna som ungrarna förstås. Om ungern ska få sin första medalj också. Och Italien har heller aldrig tagit guld på damernas 3 meters vikt. Anna Lindberg är jublande glad. Hon har tagit dubbelt guld här på Europa. Här kommer väl poängen förhoppningsvis någon gång då. Ge oss poängen.
Misha Grun är framme och gratulerar från Madrid. Han nej, vi får inte det, men vi får Anna Lindberg på EM-guld på 3:30 och Pajalina är bara sexa. Låt oss njuta av Anna Lindberg.